12 och 15. Förläng med 2. Så har vi A där. Tre x dividerar med 7 och vi förlänger med 2. Båda nämnaren och täljaren så har vi 6x dividerar med 17. B. Har vi 4 dividerar med x förlänger med 2. 2 så har vi 8 dividerar med 2x. C. X plus 3 dividerar med 7. Hoppas jag att ni hör inte. Det låter för mycket där ute. Vi skulle förlänga det med 2. Så jag sätter in den i parentes. Multiplicerar med 2. Multiplicerar med 2. Så har vi. Där. Så har vi 2x. Addar med 6. Dividerar med. Newton. Då tar vi D. D har vi x subtraherar med 3, dividerar med x. Skulle förlänga med 2. Så sätter jag den i parentes så att ni vet att vi ska multiplicera det med 2, båda term. Så har vi 2x subtraherar med 6, dividerar med 2x.